välkomna till en ny video. Hoppas ni har haft en god jul och med många fina presenter. Ja, idag har vi fixat så att vi kan filma tillsammans äntligen. Ja, det ska bli kul. Ja, men i alla fall idag ska vi göra en liten, kan man säga challenge? Ja, typ challenge. Cross country. Ja, något som heter cross country. Och det är att vi spelar ett långt hål, liksom över andra hål kan man säga. Så vi börjar här på ettan, på Litorina, på Barsebäck, till fjärde hålet. Ja, fjärde grinen. Och det är ju en bit bort. Så vi, och så kör vi Forsan också, så att vi kör varannan slag liksom. Så ska vi få in den på så lite slag som möjligt. Ja, och vi vill gärna att ni prenumererar, för sista ni har vi inte gått ut så mycket till den här handen. Det ligger där, om ni kan se. Det blir svårt att svinga den jackan. Ja, andra slaget här nu. På vårt långa, långa hål. Ska försöka på egentligen bara slå långt och rakt. Okay. Då är det tredje slaget här då. Det är typ 180 meter in. Och jag känner att jag kan inte nå in med någon träklubba. Alltså spona eller hybrid. Så jag bara lägger upp mig innan ruffen. Så tar vi det där. Oh, helt perfekt. Då ska Lukas slå fjärde slaget här då. Han slår därifrån, bakom ett träd. Ja, man ser honom inte riktigt nu, men... Sitt! Den är helt okej. Ja. Då har Lukas släppt upp sig här på... Eller vi har släppt upp oss här på grin på fyra. Vilket betyder att vi har en igelputt. Så ja, det är en liten femmet med typ vänster till höger. Ska bara sätta den nära och chans för birdie. Femte slaget. Ah, det är nära. Tapping birdie då. Ja då, det är bra. Vad fick vi då? Birdie? Det är bra. Tack för att ni har kollat på denna videon. Ja, hoppas ni tyckte om den. Så. Ja. Ja, det blev en lite kortare video. Men ja, vi hoppas ni tyckte om den. Glöm inte, likea, prenumerera. Ja, allt sånt där. Och vi har ingen stativ heller, så den filmar rätt upp i himlen nu. Men det får vara bra. Ja. Ja, men vi ses nästa video. Ha det bra. Hej då.